Vad gör du? Jag lyssnar. Vad bra. Mm. Vad har du där? Ja, en ros till dig. Ska man stänga av när man gör så här? Ja. Okej. Okay. She's in the back seat of my car. I got weird look. Nej! Försök att klippa igen då. Ja. Det är bäst hit en till så. Oj! Andreas? Ja? Är den bra än? Här är du Andreas. Här är jag. Andreas. Jag får inte in där då. Där var du! Andreas, var den bra än? Nej, den lät skit. Nej, men jag lyssnar inte. Lyssna nu då. Lyssnade du? Blinka nu!